Du, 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 du. Ska vi bara greja? Några tekniska grejer som vanligt. Vi har den där. Vad har vi? Där. Så. Du, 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 du. Du, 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 du. Så där. Nej, helt. Hallå, Lesnedan. Var den där? Välkommen. Jag håller på med lite tekniska grejer som vanligt. Water Simulator. Allting bara hoppar ur hela jäkla tiden. Jag förstår inte var. Så där. Ska vi börja greja det sista så kan vi köra igång. Hoppas det är bra med dig, Lesnedan. Oops. Oh, nej. Nu är det. Kom igen så. Och så. Ska vi bara dela det här. Där vart det snurrigt. Då tog jag den. Och usch då. Det låter inget vidare. Har du varit förkyld eller? Själv är det bara bra. Jag mår jättebra nu. Har inga biverkningar av medicinen. Eftersom jag har bytt medicin. Så där. Så jag mår perfekt. Jag mår perfekt. Så där, då ska vi alldeles strax börja. Jag försöker dela streamen så att, och det får alla göra som tittar. Ni får jättegärna dela streamen. Då blir jag jätteglad. Ju fler som är med, desto roligare blir det. Så där. Nu har vi nog allting vi kan göra ikväll. För att dela streamen faktiskt. Så kör vi där. Mm. Där. Varför syns det inte det då? Oh. Gud började i söndags med lite rasp i halsen och lite slö. Sen i måndags bröt det förkylning ut. Igår hade 39 grader. Nej, det är inte kul att ha feber, är det inte? Det är inte kul. Förresten, hej och välkommen. Om det är någon mer som tittar. Vi ska köra Water Park Simulator. Vi är tillbaka i Bada Brunt. Hej Mandis, välkommen. Hoppas du har haft en bra vecka sen vi såg senast. Eller 2 veckor. Eller 1,5 rättare sagt, Erin. Mitt minne är som en häst. Vi är tillbaka. I Bada Brunt är vi. Parken. Där det mesta kan gå på tok. Och det gjorde det redan där, för jag fick upp en annan vy. Jag står på taket här. Och grejen att vi är tillbaka i Bada Brunt, det är för att det har kommit lite mindre uppdatering har det gjort. Så det finns några nya attraktioner och lite andra nya grejer.
Och sen kan man ju också spela nu i sandbox-mode och sådär. Men, eller svårt läge. Men vi kör ju vanliga, vi har ju parken. Vi fortsätter den. Jag har haft en händelserik vecka. Jaså, vad har du gjort då? Vi tar och startar igång, gör vi. Så välkommen till en kväll i parken. Här står Juliana. Och nu har jag en lövblås i handen, eller jag är bara glad att se er. Bada brunt heter den. Parken, för de som har missat det. Och jag vet inte varför jag inte ser hur många som kollar där. Men det ser jag inte någonstans. Ja, det ordnar sig. Uppdateringar lite steg ibland. Stämmer. Och jag tror allting stämmer. Där. Japp. Men välkomna hit i alla fall. Och är det någonting med teknik, ljudbild, sånt som strular, så säg till. Så kan vi se om jag kan fixa det. Här står Said. Han brukar göra sig där med ibland. Trycka till in i väggen. Ja, ni ser ju, det här spelet är ju helt galet. Och jag har spelat, vad är det nu, en 30 timmar i det här spelet. Och vi är högsta stjärnan just nu som går. Fast vi har en del saker kvar. Och det kommer ju komma 6 stjärnor när hela spelet kommer upp. För det är fortfarande early access. Men det har ju kommit nya grejer. Och här ser ni. Vi har small water blob. Och vi har den här. Inflatable vending machine. Och den tänkte jag vi ska ta och gå in på direkt. För det är en av de nya sakerna. Ni som kan engelska, ni förstår nog vad det betyder. Jag tror det kan vara ganska kul. Är det någon som smög in? Japp. Är som vanligt. Och nej, jag är inte i byggläge. Nu är jag i byggläge. Då ska vi se, vad har vi där? Är det den som... Inflatable... Utility, kan det vara på den? Har vi vending machine här? Den kan väl inte vara inne på mat? Rudolf vending machine. Där! Den var det. Inne på mat. Var ska vi ha denna fantastiska maskin som kommer göra våra gäster glada? Ska vi ha... Vänta. Här. Här har vi. Bredvid duschen. Inte där rakt, för de står rakt i rabatten. Det nog för att det kan hända konstiga grejer i den här parken. Eller? Ska vi ta den där? Vi kan ha den precis framför där. Jag tror inte de kommer... Ja, vi tar den där då. Mycket plugg och after work bara. Men då var det bra. Hoppas dags efter i vecka. Jo då, det har jag. Som jag sa precis innan du kom in. Jag mår Oj, jag vill inte se mig själv för jag ser helt retarded ut med en hand rakt ut. Jo, jag mår jättebra. Med mig är det bara bra. Jaha, så du pluggar? Det har jag inte... Vad pluggar du för någonting? Eller har vi pratat om det någon annan gång? Oj, du har redan tryckt upp den där. Titta! Men... Filmkväll. Fullt upp har det alltså. Nej, nog för att jag gillar knasighet i det här spelet. Men... Vi kan inte ha en lampa rakt i maskinen. Alltså det är för... våra restocker köper de grejer och fyller på. Här, nu kommer de. Kolla! Vi har paraplytyg, ringar och sånt som gästerna kan skaffa och leka ut med i poolerna förutom att bajsa. Och här kommer Jerry. Han skaffar sig någonting här. Inte för jag vet hur det går till. Okej. Ja, Jerry ser ju lycklig ut. Det gör han. Okej. Det är sjuksköterska. Ja, men sådana behövs ju hela tiden. Behövs ju. Jag jobbade ju, innan jag började jobba på hotell, som vi har pratat om. Så jobbade jag som undersköterska i många år. Inom äldreomsorg. Här är jag som luktar illa.
Så det är ett bra yrke. Då har du jobb för lång tid framöver. Här ligger det pengar, tackar. Jag skulle spruta på dig. Gå inte runt och lukta illa. Said har gått och lagt sig. Det där är inte bra. Det där är inte bra. Vi måste slå han. Vi måste slå. Vi har gäster. Gå och ställ dig i kassan. Kom igen. Men här är ju så. Ja, det är lite så jag tänker. Jo, men precis. Men Said. Kan du jobba nu? Ja, tack. Precis. Nej, men det är ju sjukvård. Det behövs ju alltid folk inom det. Genom den branschen som jag jobbar, då går det ju upp och ner efter hur folks ekonomi är. Men folk blir ju alltid sjuka. Vi låter väl den här dagen gå, och så ska vi kolla in en liten annan ny grej. För det har kommit... Ja. Har vi bilarna kvar i parken? Det har vi. Det har vi. Här står våra jättefina bilar. Jag ska bara... En sak här i bakom kulisserna. Ja, det ser bra ut. Så, tillbaka. Lite. Ja, precis. Är det nu helgen dags för GeoGuessr igen? Tiden går undan. Japp. Det blir GeoGuessr på lördag, Mandis. Då kör vi GeoGuessr. Det har blivit en liten tradition nu. Visserligen så skulle jag vilja spela mer simulatorer också. Men det finns inte så många simulatorer just nu som jag är intresserad av att spela. Den där biosimulatorn, den var ju ganska rolig ändå. Det var det ju visserligen. Men... jag väntar ju på den här DLC:n som finns i Sunset Motel. Där man kan driva ett hotell på i vinterlandskap. Men ni som har varit med länge, ni vet ju. Jag satt ju och väntade på förra uppdateringen i Sunset Motel i ett halvår. Så. Och det står på deras hemsida, coming soon. Just det, vi hade ju en solstol rakt i berget här. Just det, vad drack på efter. Kan det vara en margarita? Margarita är inte min favoritdrink, det är inte. Jag är ganska traditionell av det. Ja, vi har blommor inne i bastun och där sitter du Tate med en palm i rumpan. Ja. Det kan det. Ja. Jag förstod nästan det. Bara för det så måste jag dricka en margarita i år. Det måste jag faktiskt göra. Men det kommer nog inte bli förrän i slutet av året. Då jag och barnen ska åka till Gran Canaria på semester. Då kan det bli någon drink. Precis. Gör som Nightbot säger. Följ. Lesnidan, jag är just upptagen denna lördagen också. Jaså Lesnidan, vad gör du på helgerna egentligen, va? Men vad har hänt med Amalia? Vad har hänt med Amalia? Amea. Och Renata också? Springer ni båda här? Ja, det gör ni. Den buggen har de inte grejat. De har gjort en uppdatering. Renata ser trött ut också. Ja, då får man trycka till de här. Så att de börjar jobba istället. Det var någon som fuskade här, var det? Vem var det? Det var inte Jerry i alla fall. Han är trim. Okej. Ja, men du ska ju på skolåterträff. Då är det klart du ska gå på det. Det är klart du ska gå på det. Nej, det har ju blivit en liten tradition nu. Att spela GeoGuessr på lördagar. Vi har gjort ett antal lördagar nu. Har hon den? Och du är spöklik. Japp. Det är som vanligt här. Det är lite buggigt. Men det är det som är det roliga med de här simulatorspelen. Men just det.
det kommer ju snart ett nytt spel som jag vill spela. Eller de har sagt att det ska komma i alla fall. Train Station Project. Ett spel där man driver en tågstation som jag spelade prologversionen av i vintras. Den skulle ha kommit redan, men den har varit uppskjuten till sommaren. Så jag hoppas att den kommer snart. För då har vi ett spel att spela i alla fall. Men annars har jag dålig fantasi just nu på spel. GeoGuessr dock, det kommer jag fortsätta spela. Det kan jag hålla på med hur länge som helst. Men som sagt var, ni får jättegärna ge förslag på spel ni tycker jag ska spela. Herregud, vad segrar de här? Det är många som har rast nu. Men Said, han är i alla fall att ta emot folk i återträff, det är bara gänget. Det här. Okej. Jag har inte haft någon återträff alls med några från min gymnasietid. Har jag faktiskt inte haft. Jag har varit på en återträff 20 år efter jag slutade högstadiet. Men gymnasiet, nej det har jag inte. Vi hade inte jättebra sammanhållning och den som jag hängde med i gymnasiet i klassen, han lever inte. Jaha, det är någon som har kissat i poolen. Han som jag hängde med, han lever tyvärr inte ens idag. Det brukar vara den här poolen de kissar i. Eller? Jo. Hur ska vi... Är det bara så här då? Eller? Nej, det var någon som städade upp den, eller? Gillar du skräckspel? Gillar. Jag kan nog bli rädd, kan jag nog bli. Men det kanske vi skulle ta och pröva. Grejen är ju det att jag försöker ju... Och där har vi uppfyllt det vad titeln säger. Kommer någon bli på en elchock ikväll? Ja, det fick han. Ja, det är ingen fara, Mandis. Han dog för flera år sedan. Det är 10 år sedan nu. Det är länge sedan jag slutade i gymnasiet där nu. Han hade en del drogproblem, hade han. Så han återföljde det tydligen efter vi hade slutat umgåtts och så. Så det är sånt som hinder. Så det är ingen fara. Geo är världens bästa, roligaste. Ja, det är jätteroligt, Lesnedan. Men jag gillar såna här spel också, eller andra simulatorer och sådär. Men grejen är... Antar man har man en YouTube-kanal så ska man inte köra allt för varierade spel och sådär, för då vet inte algoritmen hur de ska skicka spelen till för människor, och då kanske det visas för fel folk och då visas inte mina videos för andra människor och då blir det mindre folk som kollar. Så därför får ni jättegärna dela streamen, ni som kollar. Dela till alla era vänner. Tala om att jag finns. Men skräckspel, ja, jättegärna något skräckspel. Varför inte, Mandis? Jag upptäckte Geo alldeles för sent. Nej, det är aldrig för sent, Lesnedan. Vi har ju pratat om det förut. Jag är ju kartnörd, har inte jag berättat det för dig också? Att jag var ju så där när jag var barn, så att jag kollade i kartböcker på min fritid bara för att jag tyckte det var så roligt. Och jag visste inte ens om GeoGuessr fanns förrän här då för 3 år sedan nu, eller 2 år sedan nu. Och jag har ändå suttit och kollat själv när jag haft tråkigt på Google Maps, på Street View. Så när jag hittade det här spelet, det var ju helt fantastiskt. Men som sagt, var Lesnedan, du får ta och göra någon karta till mig. Får du göra, så jag kan spela och göra video på. Veckans video är redan inspelad, ska bara klippas. Kartböcker, det var inte igår. Nej, det var inte igår jag tittade i kartböcker heller. Men jag har kvar min gamla skolatlas faktiskt. Har vi några pengar någonstans här? Nu, det var ju det vi ska göra. Jo, jag är också det jag menar, jag inte visste heller. Precis. Det är det. Jag var så himla förvånad också när det var och fick reda på att det var svenskt spel.
Då vart jag väldigt... Okej, det är ett svenskt spel. Är det ingen som droppar pengar idag? Det brukar ju ligga pengar lite överallt. Eller har de slutat efter den senaste uppdateringen? Är inte Knudan här ikväll, va? Jag vet inte om jag har hunnit spela det. Jag har inte hört av honom nu på ett tag faktiskt. Eller från förra veckan. Förra 2 veckor tillbaka då. Eller helgen där. Vi får se om man tittar in. Jo då. Jag hade jättegärna spelat där redan sedan det kom. Visserligen tycker jag om gränsnättet nu. Men Lesnidan, vad tycker du om det nya sättet de har delat in duellerna i nu? Rankade duellerna. Han skrev precis. Vad Knudan skrivit? Där! Hej! Där är du, Knudan. Nu såg jag. Ursäkta, Knudan. Välkommen. Han får alltid bra. Själv är det där, men det går åt rätt håll. Men mig är det bara bra. Mig är det bara bra, Knudan. Och skönt att det går åt rätt håll för dig också. Va? Man var ju lite orolig där när du var på sjukhus där för ett tag sedan. Ja, så välkommen hit. Nej, men som jag sa, Lesnidan, det här nya förut, när man spelade rankade matcher, då var man ju tvungen, då hade man ju bara 20 matcher på sig. Annars så påverkar det bara poängen, gjorde det. Men nu har de ändrat rankingsystemet, så nu kan man ju köra hur många matcher man vill under en vecka. Vad tycker du om det? Skönt att det är bra med dig. Jo, det är bara bra. När jag fick sluta med de där cellgifttabletterna så är det bra. Men jag ska ju få den här biologiska medicinen här. Ska jag få istället. En infusion här nu i början av juni. Då ska vi se. Jag vet inte riktigt vad skillnaden är. Det blir okej. Ja, det är även i guld 1. Jag åkte ju ner till guld 1 igen, gjorde jag. Och nu kan du köra, nu finns det ingen 20 matchers gräns. Du kan köra 100 matcher på en vecka om du vill. Det är poängen som avgör om du går vidare. Det är fortfarande de 6 främsta som går vidare. Är det. Men du kan köra sådär. Den som ligger etta i min grupp just nu har kört 50 matcher eller någonting. Ja, jag tycker faktiskt det är lite bättre faktiskt också. Om vi jämför med bara 20 matcher. Nu ska vi se här vad vi har. Vi kan ta båda de här. Det är värdelöst. Ja. Precis. Medium water blob. Och vi har small. Men hur många har vi där? Vi har 2 stycken, vi har 3 stycken där. Vi kan ju skaffa båda 2, kan vi göra. För water blob, då kan vi ha någon sån här popborgar tydligen i poolen. Och vi är så rika nu så vi kan ju ta båda de där just nu. Sen kan vi inte ta så mycket mer. Och sen går vi och startar en ny dag så kan vi leka med de där grejerna under dagen. För vi har ju faktiskt personal. Har vi ju. Så vi går och lägger oss i vårt tält. Det vore ju lite kul om... Varför var det röda? Ja. Ja. Är det någon som springer där nere vid poolen nu igen och har fastnat? Tia står där. Du springer... Ja. Vi får se. Vi får se. Det är konstigt att jag inte ser alls. Det finns inte med på listan ikväll så där. Ja. Något buggaktigt. Men vi öppnar. Parken är öppen. Vi går in i byggläget. Och så ska vi se. Här. Här ser ni. Vi går in där. Här har vi waterblob. Vi har en varmkorv. Varför inte en varmkorv i poolen? Det tar vi. En glass. Nej. Nu vet jag. Vi ska ju ha en bajskorv ska vi ha. Det är klart vi ska ha en bajskorv. Vi har banan. Nej, jag vill ha en bajskorv i varje pool. Det är ju lite bada brun signum. Så vi tar... Det är nästan för fint att lägga en
korv i den poolen där faktiskt. Hade inte vi en pool här borta också? Det är ju... Undrar om vad folk tycker om den där. Jo. Va? Den var väl fin. Den här bajskorven, va? Oj. Och man kan hoppa på den också. Japp. Ska vi hoppa lite på korven också? Precis, bajs i poolen. Fast inte farligt bajs den här gången. Ska vi ta och göra det här som vi upptäckte där förut? Jag har ju redan tastat en fuskare. Ska vi ta och tasa oss själva? Ska vi göra så här och tasa oss? Nu kommer Flynn här och få någonting. Ja, vi prövar. Japp. Det funkar fortfarande. Men vart de tasade? Nej, nu måste jag kolla igen. Just det. Ser ni? Flynn, mår du bra? Slog du på honom? Renata, du är vår livräddare. Och hon räddar folk genom att slå på dem. Ja. Spelar du G? Farligt bajs är det värsta bajset, ja. Ja, det är ju inte bra med E. coli-bakterier i vattnet. Det vet ju du som läser till sjuksköterska. Då ska vi se. Har vi någonting att göra? Jag vet att vi har... Vi har ju... Här står... Nej. Ja. Där fastnar vi också. Knudan, har du spelat någonting sen den här lilla uppdateringen kom? Waterpark alltså. Ni har gjort det några gånger bara för länge sedan, men jag tänkte göra det. Det menar man har lite mer fritid i sommar. Precis. Varför sitta ute i solen när man kan sitta inne och resa runt i världen? Nu vill jag ju... Nej, det ser helt retarded ut. Gut. Är det ingen som ska... Ja. Hej, Elora. Nu har det hänt något ännu roligt. Nu är både Amaya och jag inne när Elora håller på och bajsar. Så nu är vi 3 inne på Amaya, fast Amaya, hon kunde gå ut. Det kunde inte jag göra. Det var kul, vi var 3 på en toalett. Det påminner mig om i högstadiet när min klass försökte slå rekord. Hur många kan vi vara på en skoltoalett? Vi fick in 20 pers på en skoltoalett. Det var trångt. Bara fråga Jonas. Din videoruta är gulaktig. Det var jag som är så petig. Ja! Oj, den var väldigt gulaktig. Vänta ska du se. Jag grejar det. Jag har lut. Jag har en lut på. Har jag. Vi kan stänga av den för jag har solen in där. Vart är bättre nu? Fast jag tror solen kommer in från sidan. Det är det som gjorde det. Jag har sån där lut på så att kameran ska se lite snyggare ut. Men nu kom solen in från sidan. Vi kan sätta igång den där. Det här har jag inte haft. Nu ser jag helt knäpp ut. Ja, men då får jag se ut för det. Jag kan inte ändra någonting just nu. Ja, vad bra, du tycker att det är bättre. Jag tycker det ser mer förjävligt ut just nu. Nej, men det finns någonting som heter lut, Lesnidan. Man kan använda ett filter i OBS som gör att bilden ser bättre ut. Jo, jag förstår det. Det är bara det att solen kom in från sidan och då vart det gulare än vad det ska vara. Vart det? Jag har ju sån här, vad heter det? Keylight-lampa. Har jag en? Vad är det för tid på dagen? 1:46. Ska vi... du ska inte...
Men du ska inte vara här. Så. Precis. Men Lesnidan, det här med att streama och göra videos och sånt där, det är mycket tekniska grejer sådär. Det ska vara bilder, det ska vara ljud och sådär. Men efter 3 år så är jag ganska nöjd med mitt ljud nu. Och det grejen är så att jag har övergett OBS för ljudfilter. Jag har inga ljudfilter i OBS nu. Jag använder ett program som heter SteelSeries. Och allt ljud går igenom det nu för tiden. Mycket bättre. Vi har AI, cancellation och massa fina grejer i det programmet som sköter allting. Och då tycker jag att ljudet har blivit mycket bättre. Absolut. Men sen det där, den webbkameran jag har, det är inte jättedyr webbkamera, är det inte. Den är ganska billig. Och det är därför jag lägger till de här lut, för då kan man ju, bilden blir lite finare. Det har kommit en annan sak jag såg här. Det har lite nya bastuar. Jag tror inte vi skaffar den här Luxury Sauna, eller så har de lagt till den nu. Eller gjorde vi det? Vi har ju vårt lilla saunaområde här. Kan vi... Nej. Jag testade att spela in en geovideo med tal, men lyckades inte tajma ljudet. Så sket i det. Det är lite svårt. Jag vet inte om jag har lyckats fortfarande. Men grejen är att du måste synka ljudet med bilden. Och i OBS så ska du använda... Vi sätter bastun här bort. Där kan vi ha någonting. Då får du synka offset på audio options. 2 sekunder. Eller någonting sånt. Du får spela in ett prov. Och så pröva så här 2 sekunder. Eller 3 sekunder eller 1 sekund. Och kolla. Och jag kan kolla förresten. Jag har... Ja, för 2 sekunder. Jag har 150 millisekunder har jag. Synk offset mellan ljud och bild. Och jag tror det funkar bra. Eller vad säger ni som kollar? Ser det ut som att jag pratar? Hänger bilden med? Okej, men vi hade en bastu. Vi hade byggt en bastu där borta. Vi går och tittar på den. Där ramlar du fortfarande. Spelet är lika galet som vanligt. Här har vi den nya bastun. Detta är en bastu, du. Det här är ju som ett hammam. Hur? Va? Och du ska lukta illa i min bastu. Det karusläd eller? Jaha, var är den då? Där. Jag ska... Ja, du sköter det. Vad bra, han hjälper dig. För jag vet inte. Så, hur det där går till. Ja, det ser bra ut. Uppskattar så stor delay. Att det inte är så stor. Nej, men det så pratade vi om sist jag streamade. Och det var ju att jag har rensat min dator. Har jag gjort. Jag sparade ju nästan alla videofiler, råfiler och allting. Och det gör jag ju inte nu längre. Så min hårddisk är ganska tom. Så därför är svarstiden emellan kortare. Hur ser det ut? Jag är fortfarande lite gulaktig. Men jag vet inte någon lut som jag kan lägga på just nu. Jag spelar ut över datorns mick och det lät rätt i början, men efter ett tag så var det inte synkat längre. Nej. Det är ju det att du börjar ju titta på OBS, så du får ju göra det inne i OBS under audio options i OBS. På audio mixer och options, advanced audio properties går du in på. Där kan du synka ljudet. Och jag har 150 millisekunder. Det är olika från alla personer. Det här går ju bra. Hur mycket pengar har vi? Vi har över 100 000. Förresten. Vår sändmästare har ju ett uppdrag till oss.
Det får vi ju kolla på. Eller? Eller är det bara att han är glad att se oss? Are you ready? Just det. Just det, det var ju det där. Vi skulle ha 500 000. Ja. 500 000. Men det är en laptopdator, det får ge mig en lektion. En laptop. Inte för illa menat, men en laptop funkar inte så jättebra att spela in på. Eller det funkar rätt så bra, men du måste ha ganska tomt på den. Eller det beror ju på hur bra laptop du har. Det finns ju gaming-laptops förstås, det gör det ju. Du får ge mig en lektion, ja det kan jag jättegärna göra. Men Lesnedan, jag har ju kollat på dina videos som du har spelat in. Jag prenumererar ju på din YouTube-kanal. Då ska vi se, där har vi bajs i poolen. Fast nu har vi bajs i poolen på ett bra sätt. Vi har många som har semester eller har tagit lugnt. Vi har 5 research points. Vi går och tittar. Vi har ju hur mycket tid som helst nu. All personal och bara sköter allting. Nej, den inbyggda micken. Okej. Nej, den är inte bra. Då ska det bättre ha... Om du ser här, vi gör så här. Ni ser. Jag har ju en mick här också på mina hörlurar. Har jag. Som jag har avstängd nu. Så jag använder ju min Duocast istället. Men den här micken använde jag när jag streamade först och gjorde videos. Så den funkade jättebra. Så köp ett headset med en mick. Den funkar till att börja med. Ja, du är den första och enda. Okej. Det är ju bra det. Vad har vi för grejer då? Vi kan ta då. Ska vi ta Stronger Hands så att vi kan slå folk bättre? Det kan ju vara lite kul faktiskt. Annars har vi nästan allting här förutom Luxury Slides. Det är väl... Kostar den 15 000? Gör det. Nu har jag faktiskt inte varit inne där på ett tag nästan nedan på din kanal. Men sist jag kollade så var jag din enda prenumerant, tror jag. Eller? Rätta mig om jag har fel. Vi har 5. Vad är bäst att ta nu? Spraycan, jag vet att vi har den kvar, men jag vet inte vad kan man göra med den? Vi kan... Ja, varför ska vi måla graffiti för? Knudan, har du låst upp den? Vad ska vi göra med graffiti? Ja, förlåt. Tjena. Välkommen hit. Tack Mandis, jag glömmer sånt där ibland. Har jag berättat om den gången jag livesände en timme? Och sen efter en timme, Mandis, kom Knudan in och sa: men jag hör inte dig Jonas, jag hör inte dig när du pratar. Då hade jag glömt och sätta på ljudet. Så då hade jag livestreamat en timme och pratat precis som vanligt så där. Men ingen hade sagt någonting eller någonting. Men det var helt tyst. Ingen hörde vad jag sa. Den streamen finns fortfarande på min kanal. Jag kommer inte ihåg vilket spel jag spelade då, men... Japp. Mitt minne är bra men kort. Den där vill jag ju ha. Den vill jag ju ha. Och de här grejerna vill jag ju ha. Demolish. Jag river inte så mycket... Nej. Ja, men vi tar Stronger Hands. Vi gör det. Alltid kan vi slå till någon jäkel. Har vi öppet fortfarande? Nej, dagen är redan slut. Ja, nej. Jo, dagen är slut. Eller har vi inte öppnat idag? Nej, jo. Ljud var helt okej, men det var just att få ihop bilder ljusen. Nej. Men det är ju sånt som man får pröva sig fram. Jag kunde ingenting om att redigera videos. Jag hatar att redigera videos. Och jag tycker fortfarande inte att det är kul. Men jag kan göra det ganska bra nu. Jag gör ju bara typ GeoGuessr-videor. De här
streamar redigerar ju ingenting. Så jag har ju, så därför är det väl därför det går så lätt att redigera, för jag vet hur jag vill ha GeoGuessr-videorna. Och jag redigerar ju inte så mycket heller. Det är mindre klippt som det står i kanalbeskrivningen på min kanal. Det är det man får. Här har vi ju en blås. Kan vi blåsa på? Nej, det kunde vi inte. Vi kan... Okej. Okay. Aha, okej. Ja, men då är det ju proffs. Fast program kanske har ändrat sig sedan dess. Men det kanske är svårt att få till det om du bara har micken på datorn kanske. Det är kanske det som är grejen. Det kanske är det som är grejen. Men Lesnidan, skaffa dig ett headset med mikrofon. Då har du en bra starter. Har du. Sen kan du alltid lägga på filter i OBS så att det låter bättre och du får bort musklick och sådana grejer. Som jag hoppas ni inte hör. Det ska funka nu, var borta. I mina sändningar i alla fall. Sen är det ju så att jag har väl... Jag tycker själv i alla fall att jag har blivit lite bättre på GeoGuessr. Så därför nu när jag spelar till exempel en svensk karta. Bort med dig! Hålla på här och förstöra. Så när jag spelar GeoGuessr idag, en karta, så går det ju mycket snabbare också. Så det jag spelar in, råmaterialet, är lite mindre. Sprayen är rätt rolig, okej. Jaha, nu var du redan där. Ja, men vi tar väl den då. Om det är roligt, då kör vi. Jag tror vi hade som vi kunde ta det. Eller? Det var inte här, va? Nej. Nej, det var 4. Vi får ta det snart. Ja, då kan man ju skriva roliga saker visserligen. Där håller någon på drunknar. Det är en ganska lugn dag i parken idag. Vad är hon? Hon är bara förmiddag. Vi kan ju göra reklam också. Nej, det struntar vi. Det får personalen ta hand om. Vad har vi? De har inte grejat menyerna, har de inte gjort, för jag tycker så nu. Nu kan vi tisa folk. Hur mycket pengar har vi? Vi har 115 817 har jag i spelet. Om det var det du menar. Mandis. Vi har ganska mycket. Resten är det... Här kan jag se om några som kollar. Ja. Nej. Det är som vanligt. Inte många som kollar på Twitch. Är det som vanligt. Så vi har rätt mycket pengar har vi, men vi ska upp till 500 000. Det är ju det. Men vad segt det var idag. Har inte vi öppnat parken, eller? Jo. Nej men Said. Din lilla Jeppe. Du ska ju ta betalt. Du får vila en annan dag. Kom igen nu. Gå och jobba. Said. Jobba. Vi förlorar ju kunder på det. De står ju i kö. Nu. Tack. Välkomna in. Välkomna in. Som ni ser, välkommen hit förresten till streamen om ni inte har varit här förut. Tumma gärna upp. Skriv hej i chatten. Vi brukar prata om det mesta. Du luktar illa. Och det tycker jag är konstigt eftersom vi har... Om jag byggt allt det här från? Ja, det har jag. Lesnidan. Ja, du har ju inte varit med. Du har ju mest sett mina GeoGuessr-streamar. Det har jag. Vi ska gå upp här. Det blir mitt fina tält här där jag sover. Mitt fina hem. Då kan du se här. Så gå upp på taket.
Kolla, allt det här har jag byggt. För mina egna händer. Jag har cirka 1,1 miljoner i min vattenpark. Hur har du fått in så mycket pengar? Vad är hemligheten? Nu var det någon som hoppade på en bajskorv tror jag i poolen. Jag lät som det. Men Mandis, Knudan har spelat det här spelet en hel del. Har han gjort. Nej men det här är jätteroligt spel, Lesnedan. Simulatorspel är roligt och speciellt så här helgalna simulatorspel är jätteroliga. De flesta simulatorspelen nu för tiden är ju helgalna. Ockerpriser, japp. I den här parken, kolla här vad det kostar. Och gå in här. $200. Tror jag det. Ja, det är väl det som är valutan. Ja. Så $200 kostar biljettpriset in här. Fast det är ju lite lustigt. Det står att det är 200 där. Men det är ju olika priser för barn och vuxna. Var det inte det, eller? Nej, det är det nog kanske inte, eller? Jo, det är det. Det är väldigt konstigt att det står så. Det har jag inte tänkt på förut. Faktiskt. Nu kan vi skaffa spray cannon. Jaha. Okej. Då förstår jag vad du menar. Då ska vi se. Spray can. Där har vi den. Vi tar den. Okej. Men, nej, och jag har ju fortfarande överanställd som du vet Knudan, så jag får ju betala. Det ser jag får ju betala straffavgift också. Får jag göra. Men jag gillar när folk jobbar åt mig och jag kan springa bara runt så här och trycka till dem för de och trycka till dem för de bara står och vilar och slår min personal. Det tycker jag är roligt. Nu har jag spray cannon. Nu ska vi pröva den. Kan vi skriva någonting här? Det kan vi. Okej. Jag är inte så bra på det. Graffiti. Ja, jag tänkte. Jag varit lite förvirrad där. Faktiskt. Jag tyckte också att det var Knudan. Just nu håller jag Okej, fick jag en grej i Steam. Det är inte lätt att hänga med i chatten. Det kan vem som helst göra fel. Vad betyder ockerpriser? Det, Mandis, det betyder att någon tar ut för mycket betalt. Betyder det. Hej, står det där. Ja, det var ju vackert. Det kanske finns andra färger också i den här. Man kan ha. Ja, vi får se. För rött, det var ju lite tråkigt kanske. Men jag vill inte. Jag har för mycket skit på mig alltså. Nu har jag inte använt den lövblåsen på ett tag. Vi kastar ut den. Congratulations, you received 100 messages today. Yeah! Vad kul, och vi har bara kört inte ens en timme. Kul! Nej, så välkommen hit om det är några nya. Jag är inte farlig. Skriv hej, tumma upp. Följ. Är det någon? Har jag missat någon som har följt och be om ursäkt? I så fall, jag tror inte det. Jag tror jag har koll idag. För nu har jag hörlurarna på mig. Nej, det är ingen som har följt. Som jag har missat. Tror jag. Nej. För nu är jag inne även på Twitch. Men det gör... Har du konto på Geo, Mandis? Eller vad heter du där? Nej. Vi går tillbaka till spelet. Nu har jag koll. Så. Åkte du på räcket just nu? Okej. Då ska vi se.
Vad hade vi mer för grejer? Vi går in i byggläget. Vi hade ju några nya water slides. Här, Eller den här ny. Eller kom den här... Kom den här med när vi vart 5 stjärnor. Den kostar 8000. Jag vill ha den. För det har kommit lite nya grejer, har det gjort. Jag har spelat i appen, jag vet inte riktigt. Det var så länge sedan jag spelade själv. Grejen är att det är sedan 1 år tillbaka, eller lite mer nu va, är det. Så är det... Måste man betala för GeoGuessr. Men om man blir inbjuden, som i mina streamar och sådär, då kan man spela gratis, kan man göra. Då behöver du inte betala någonting. Men annars, för att vara medlem på GeoGuessr som så, och ranka upp själv och sådana grejer, då måste du vara medlem. Och det går ju att bli medlem via Steam just nu för tiden. Men vara medlem via Steam är inget bra. Bli medlem direkt via GeoGuessrs hemsida om ni vill bli det. Tia är tired. Nu är det någon som har... Nu har de börjat med såna här igen. Det tror jag första ikväll jag sett. Ingen som bajsar i poolen nu. Men Lesnedan, när du får koll på tekniken lite mera, då kan vi ta och göra någon video ihop, kan vi göra. GeoGuessr-video ihop, där vi spelar Team Duels. För vet du vad, Lesnedan? Jag har inte kört Team Duels än, har inte gjort. Teamdueller. Det är typ enda spelare jag inte har kört. Ja, det var den dagen. Är det någon som är... Jaha, vi har perversa typer som är inne och tar kort. De är uttråkade. De tycker att det är rent i alla fall. De flesta är glada faktiskt, det är de. Vi har fått 5000 i tips. Absolut. Ja, det är klart vi ska göra det. Vi behöver bara sätta på Discord. Och så kan vi spela video, spela teamdueller ihop. Videon på fredag är en svensk karta. Det är en där specialkarta med eller temakarta. Igen. Jag skickar alltid dig så får du fixa ihop det. Ja, precis. Jag som gillar att redigera och börjar redigera andras video också. Nej, men ledsen Dan, jag klipper mina video väldigt lite. Det enda sättet som jag gör nu för tiden, och mina GeoGuessr-videos som jag har klippt hundratals gånger nu och kan ganska bra, och det är att jag använder ju DaVinci Resolve, gratisversionen. Ett jättebra program. Där kan man till exempel ta bort tystnader automatiskt. Ripple Delete Silencer heter den. Jättebra verktyg. Dock måste man vara lite försiktig. Som du har märkt, Lesnidan, så klipper den ibland bort lite för mycket. Så när man gissar så där, om jag råkat vara tyst då. Så det får man vara lite uppmärksam på. Så ibland så kan det vara bra att ha lite tystnad. Typ när man gör gissningar vilket land man är och sådana grejer. Men annars så är det jättebra. Det är det jag gör. Sen lägger jag till en sån här liten banner. Det står prenumerera. Och så där. Det är så jag redigerar videorna. Och sen lägger jag ju till en titel förstås. Och lite sökord. Även fast YouTube inte säger att det är viktigt. Men som en ny kanal. Som en ny YouTube-kanal. Då är det jätteviktigt med sökord. Det är din bästa vän. CEO. Alltså. Då är det jätteviktigt att ha det. Även om de säger att det spelar inte någon stor roll. Men som ny kanal är det jättebra. Och även min kanal är 3 år så räknas min kanal. Den räknas inte ens som liten. Den räknas som mikrokanal. För jag har ju bara 414 subs.
Ja. Men det får gärna bli fler. Det viktigaste är ljudet. Det var till just. Ja, precis så är det. Det allra viktigaste är ljudet. Jag har ju streamat förr. Eftersom jag inte hade koll på det tekniska och tänkte jag har inte jättebra gamingdator. Jag vill inte utsätta den för massa stress. Men jag hade ju misstolkat det där lite fel. Hade jag gjort. Så nu streamar jag i HD. Ja. Min dator klarar ju visst av det. För jag la in mina specs i Google Gemini och frågade dem. Är det här en bra gamingdator? Ja, det är ganska bra gamingdator. Tyckte Gemini. Och han tyckte framförallt. Var såg du pengarna någonstans? Mondays. Var det de jag tog nu eller? Var det de jag tog nu? Där. Är de här du menar? Bakom träden här. $163. Ja, det var faktiskt inte dumt. Jag tror inte att de lämnar någonting här bakom. Aha, okej. Och det kommer jag inte... det var där, okej. Där borta någonstans då. Ska vi se. Den där maskinen står ju inte så bra där kanske. Jag kommer inte ihåg att jag tömde soptunnan sist, men... Det ordnar sig. Där. Nej, sån här YouTube-algoritmen tyckte här har vi pengar. YouTube-algoritmen är svår att förstå sig på. Det är ju en AI som styr den nu för tiden. Och alla YouTuber, om man nu får kalla sig det, har upplevt att vi har bara 3. Vi går och lägger oss. Jag tror inte vi har så mycket vi kan ta. Vi skulle ha 4 för att ta den där andra grejen där. Eller var det den vi tog? Ja, vi går och lägger oss i alla fall. Hur mycket pengar har vi? 119 000. Nej, vi ska inte sova i soptunnan eller? Där. Jag tror det också. Nej. Så ledsen är den. Om du ska hålla på med YouTube. Man blir väldigt arg på algoritmen. Blir man. Hur mycket ungefär tjänar man på en dag? Menar du här i spelet här? Ingen aning vad du tjänar. Jag vet inte riktigt. Jag vet inte, vi får kolla i slutet av dagen får vi göra. Eller Knuda, du kanske har en uppfattning hur mycket man tjänar. Eller kan man gå in och se på... Ja, det är ticket price. Här. Happy, vi har glada gäster. Nej, jag vet inte riktigt. Om det finns någon genomsnitt, det har jag aldrig tänkt på. Intelligent fråga, Mandis. Du ställer såna intelligenta frågor. Precis, glöm inte att tumma upp och följa på Twitch. Som vanligt är det 0 på Twitch. Nej, ska väl inte gå egentligen. Här finns det så många redan. Ja. Då är det, ledsen. Tack. Nej, jag tror också att det är olika. Nej, nu för tiden på till exempel om vi pratar YouTube. Då är det ju så himla svårt. Just nu så är jag förbannad. Jag undrar hur lång tid det tar att komma upp till 500 000 i spelet. Ja du. Jag vet inte hur lång tid det tog för Knudan som har 1,1 miljoner i spelet. Han kan nog svara på det. Han har inte så många anställda. Men då får ju han springa runt och greja allting istället. Får han göra. Och det är för stressigt för mig. Jag vill ha det lugnt och skönt vill jag ha. Ja, det vill vi låsa upp någonting. Här ser det ut som att någon har dött.
Precis, Knuda får dela med sig av sina tips. Här har vi tagit allting fram hit. 10 stycken och 15 000 för Luxury Slides. Eller 10 och 10 000 för Staff Record. Japp. Eller Staff Speed Level. Fast den är ju ganska bra visserligen. Ja. Okej, där kan vi all färg i världen. Den har jag låst upp, men vi måste låsa upp den för att låsa upp den. Okej. Vi borde ha 10 stycken. Luxury. Eller 30. För att få Express Ticket Machine. Det är svårt att veta vilka saker vi ska ta. Vilka kollar du på? Geocontent. Geocontent. Just nu har jag inte kollat så mycket på geocontent, men jag kollar på Zigzag. Jag är vän med GeoPeter på, är det väl som jag är vän med på GeoGuessr. Han har ju en YouTube-kanal och livestreamar Play och Long. Varje torsdag kan man spela med honom. Kan man göra. Jag har varit inne och spelat med honom några gånger. Varit med och spelat. Han brukar spela med tittare varje torsdag kväll på YouTube och Twitch. Sen har jag kollat på Jack Sucks at Geography. Och även tittat på när Zigzag och han spelar. Rainbow har jag kollat på också, men inte så mycket faktiskt. Svenska ja, Douglas Cooper har ju kollat på, men han har ju slutat. Har han gjort. Sen finns det inte så mycket andra svenskar som gör GeoGuessr. Inte vad jag har hittat i alla fall. Inte regelbundet gör GeoGuessr. Vad heter de här? N54 och skånska arga män har ju gjort några GeoGuessr-videos och sånt. Men inte några svenskar som gör regelbundet. Jag har Simon Lucett idag, men han har inte gjort någon nu på ett tag heller. Och han gör ju massa reaction-video också. Fast jag blandar ju in simulatorer också, gör ju. Hej, Juliana. Vilket fint hår du har. Ja. Så det är några stycken jag kollar på. Jag ser exakt Peter här också. Om man inte har så många anställda. Så ungefär 15-20 dagar i spelet. Okej. Min park har ju funnits här nu i 97 dagar. Det är ganska länge ändå. Jag gillar Jack. Jag gillar Jacks stil. Han börjar ju spela med Zigzag där GeoGuessr. Han har gjort det någon gång förut. Jag tycker det är bra. De gör bra grejer ihop tycker jag. Fast han börjar bli ganska duktig nu också faktiskt, Jack. I alla fall bättre. Jag tar inte... Och meta, ja. Jag börjar bli lite bättre på det. Jag spelade rankade dueller tidigare idag, gjorde jag. Och... då använde jag till och med vädersträcken för att pinpointa vägar, gjorde jag. Och det brukar inte jag göra. Men det gjorde jag faktiskt idag. Jag kan till och med pinpointa vägar nu för tiden. Du. Jag har precis börjat kolla på en engelsman som ska få pullpott i varje land. Okej, vad heter han? Lesnidan? Jag har ju kollat på en annan. Vad hette han nu som har kört varenda land? Men han är polack. Nej, eller vad är han? Jag kommer inte ihåg. Men på sista tiden har jag inte kollat så mycket. Har jag inte gjort. Men alltså följer jag ju svenska YouTubers förutom GeoGuessr-content. Det gör jag. Jag kollar ju på UFO och Vippet dagligen. För de spelar ju väldigt mycket simulatorspel nu för tiden som jag gillar. De har ju spelat till och med Rap House Simulator. Jag upplyste ju Vippet och UFO för ett tag sedan om den mexikanska wrestlern på toaletten. Och då skrev Vippet. Jag skrev så här: har ni sett den mexikanska wrestlern på toaletten? Och sen skrev Vippet. Haha, nu har vi det. Och jag vet fortfarande inte varför han sitter där på toaletten. Ingen aning. Varför han sitter där. Hur länge har vi streamat idag? Jag måste göra så här. Ta och dricka lite. Vaniljkolan är framme. Åh, vad gott.
Ja. Men Lesnedan, spelar du inte några andra spel än GeoGuessr? Simon Dan. Det måste jag kolla in, Lesnedan. Jag känner inte igen Simon Dan. Det gör jag inte. Sen har jag ju sett en som är väldigt rolig. Jag vet inte om han har blivit bättre nu. Det är Von Pixel när han spelar GeoGuessr. Han blir så förbannad när han gissar fel. Han blir så arg, så in i Norden. Det är lite roligt att se. Okej. Men vad är nästa grej att göra? Knudan, jag behöver ditt råd nu. Vad är nästa steg jag bör göra? Nu vet jag inte ens, var har vi entrén? Jag är här. Nej, där är bastun. Där borta är entrén. Han har en kanal som handlar om flat earthers och sånt. Okej. Flat earthers. Okej, ja. Det finns ju många som tror att jorden är platt. Ja, du tog det, vad bra. Vad hette han som blev som arg? Han hette Von Pixel, Mandis. Von Pixel. Jag tror Lesnedan vet vem han är. Han är från Tyskland eller något, eller jag vet inte var han är ifrån, men han var väldigt rolig när han spelar GeoGuessr. Han spelar andra spel också. Göra parken större, ja. Då skulle jag ju behöva låsa upp den här... Vi har ju den. Men vi måste väl ta Luxury Language, jag tror det. Ja, det måste vi göra. Kan inte se det i videorna. Okej. Du kan inte se de videorna. Nej. Han är rolig, men han är lite irriterande, det är han faktiskt. Sen skrattar man ju lite. Åt han för att det är så roligt, man blir ju lite irriterad. Nej, jag har bara kollat någon enda gång, det är ingen jag följer. Jag tror inte ens jag prenumererar på honom. Ja, då ska vi ha 10 såna XP points ska vi ha, men det har vi ju snart. Tänk... Ja, jag förstod att det bara spelar Geo. Men ibland kan man ju spela andra spel också. Men det beror ju på vad man har för intressen, orkar med och sånt där. Det är därför jag bara släpper oftast en video i veckan. Jag gjorde ju ett tag här med min rankade serie. Men herregud, Cecilia. Gjorde jag ju 2 videos varannan vecka och så här. Men nu är det tillbaka till en video per vecka och så livestream. Jag skulle dock vilja ha mer tittare på Twitch, men det är jättesvårt på Twitch. Vi har 9 tror jag på YouTube som kollar. Välkomna ni som inte säger någonting. Det behöver ni inte göra, ni kan bara titta också. Det är helt okej, men tumma gärna upp streamen. Följ om ni tycker det är roligt. Är det någon som... Nej, ingen kissar i poolen heller. Har ingen speldator? Nej. Nej, det hade inte jag heller. Anledningen till att jag har en speldator nu, eller min andra, för min kraschade ju förra året. Som Knudan vet. Så är det ju för att jag började spela igen. För min son visade mig. Oj, nu kan vi se här Mandis vad vi har tjänat idag. 16 000 eller något sånt har vi profit. Men då får vi betala staff salary ganska mycket. 11 152. Men du har spelat GTA för? Nej, så därför har jag investerat i en speldator. Men jag har ingen värstingdator har jag inte.
Men i framtiden, om jag ska uppgradera datorn eller skaffa snabbare dator och så kommer jag köpa delar istället. Kommer jag göra. Det är mycket bättre, har jag fått tips av Knudan om att göra. Och Knudan, apropå det Knudan, vet du vad jag har gjort? Min dator som kraschade, jag trodde ju att jag hade crashat moderkortet på den. Men det hade jag inte, jag har kollat upp det där. Det är hårddisken jag har kraschat. Jag kraschade i den. Så hela datorn funkar, men hårddisken är helt körd i den datorn. Så grejar jag bara en ny hårddisk i den och byter ut den, så har jag en hel speldator till. Som är ungefär som den här som jag har nu. Den här är lite bättre. Och det kanske kan vara bra att ha 2 datorer, jag vet inte. Som sagt var, jag är ju mer mjukvaruperson. De teknisk... vi har det. Nej, vi har... Nej, det är dag. Vi ska sova. Nej, jag går och lägger mig. Jag vet inte om det är dag eller natt. Jag går och lägger mig. Ja. För jag var så himla förbundna, för jag kom in i BIOS i den. Och sen gjorde jag en USB-sticka med Windows för att kunna starta. Men det fanns ingen hårddisk att installera det på. Eller återinstallera det på. Men jag hade inte så mycket sparat på den ändå. Det är ingenting som jag förlorar så. Så det är ingenting som jag är ledsen över. För jag har sparat alla foton och familjefoton och sådana grejer har jag på olika ställen. Jag har bland annat på Google Drive har jag sen det viktigaste. Nej. Nej, så ledsen är en speldator är ju bra att ha. Och en fast dator. Det finns ju gaming-laptops nu för tiden, men jag vet inte om de är bra. Jag har aldrig prövat en sån. På en vanlig laptop så går det inte att spela några större spel som GTA. Tror jag inte i alla fall. Om det inte är första GTA då kanske. Det kan väl gå kanske. Eller gamla retrospel. Men jag säger som jag sa för en stund sedan i den här streamen. Så kom gärna med tips. Om ni har tips på spel ni tycker jag borde spela, så får ni jättegärna skriva det i chatten. Eller skriva ett meddelande. Eller skriva till mig på Discord. Jag har en egen Discord. Det händer inte så mycket där. Men ni får gärna gå med. Och se till att det händer mer där. Men jag svarar alltid på Discorden. Även om det kan ta någon dag. För ibland är jag väldigt trött av mig. Är det mekanisk eller SSD? Det ska vara SSD i den. Ska det vara. Inte mekaniskt. Den till SSD känner jag igen. Så SSD ska det vara. Ja. Nej, så någon användning kanske jag kan få för en annan dator. Jag har sett att en del som håller på med YouTube och Twitch och sådär har 2 datorer. De har en streamingdator och en dator för spel. Jag kanske ska sätta upp någon sån där. Men jag ska köpa ett bättre bord. Jag vet inte, jag har inte lagt upp någon bild på det. Men jag kan ta och lägga upp en bild på min setup. Hur det ser ut. Då kommer ni bli chockade över hur litet bord jag har som jag sitter och spelar i. Jag har gjort i 3 år. Så jag får plats lite mera. För det är lite trångt på detta bord. Är det. Där står Mackenzie precis när Wesley duschar. Ja. Perfekt. Har vi inte... Jag vill ha 10 sådana poäng. För då kan vi köpa den där stolarna. Och då kan vi komma vidare mot park storlek 5. Tjena Brittany. Jag förstår vad du menar egentligen, Knudan. En del är ju arbetslösa lite då och då. Men jag slipper ju göra så mycket. Det är ju det som jag gillar. Här ligger pengar nästan i poolen. Där ligger du och flyter i din badring, Wade. Då ska vi se. Inga pengar här, för vi gick ju bara la oss igår. För jag var förvirrad om vi hade stängt parken eller inte, eller vad vi gjorde. Har det någon som har fastnat där vid poolen igen?
Då kan man göra också. Jag har tittat på gamingbord på Amazon. För jag gillar ju Amazon. För jag är ju medlem. Så jag får ju gratis frakt. De kostar inte så mycket. Där gick det bra. Jag kan lägga upp en bild sen, kan jag göra. Hur min setup ser ut. För jag sitter ju i mitt sovrum. Det ser ni på bilden här bakom. Om jag gör så här helskär. Min säng är där borta. Typ. Där bakom. Är det. Och jag har... Det är som sagt var ett väldigt litet bord. Jag vet inte exakt där, för jag är dålig på mått där. Men jag har till exempel datorn på en sån här vagn på golvet. Och datorn har jag mellan mina ben. Faktiskt. Så det blir lite varmt kan det bli faktiskt. Man sitter och steamar en 2-3 timmar sådär. Ja, Mandis, har du inte sett det förut? Va? Att man kan ramla i poolen. Det har jag gjort massor av gånger. Nu ska jag pröva jag kan... Men det kunde man, va? Eller hur? Man kunde tisa någon i poolen, va? Nej, nu slog jag honom. Ja, förlåt. Förlåt. Jo. Man kunde det. Ja. Mera pengar här. Nej, för att hålla på så mycket som jag sitter vid datorn nu på min fritid. Då borde jag ha ett bättre bord faktiskt. Det borde jag faktiskt ha. Jag älskar min parkering. Den är fantastisk. Knudan, ja, min dator har fönster och 5 fläktar har den. 3 fram, 1 bak och en, ja, CPU-fläkt. Har den. Det är hården. Man ser in i min dator, gör man. Det gör man. Det ser man i min gamla dator också. Som inte har någon hårddisk då. Har vi 10? Vi har ju 10 nu. Nu ska vi låsa upp de där stolarna så vi kan gå vidare till förstora parken. Oj, nu råkar jag slå till dig. Det var inte meningen. Pengar. RGB-fläktar, ja, det har den. Just nu så är det gult och rött. Och blått. Tog det mer pengar? Ja, det gjorde det. Men jag vill köpa den här grejen bara så vi kan förstora parken. Vi ska gå och titta på det. Vi ska titta på det. För jag tror att vi måste köpa den där för att kunna gå vidare. För att kunna låsa upp. Fast vi måste låsa upp masterpaletter men det är park decoration. Vi tar den här. Vi investerar i parken. Och så restocking trainer. Då måste vi ha 6 stycken, va? Ja, okej. Nej, man kan ju köpa mycket för pengar kan man ju göra. Men mitt YouTubande och streamande är det där pengar där? Jo, det är det jag vill göra. Knudan, det är det jag vill göra. Jag har precis rengjort min dator, eller bara en vecka sedan jag gjorde det. Med tryckluft. Ungefär var 3:e månad rengör jag stonen och min dator. Med tryckluftburk. Och det blir dammigt här. Ventilationen är inte den bästa här inne faktiskt. Nej, så jag måste ha ett bord och jag får plats med ett bord här också. Det får jag. Och just det att jag vill köpa på Amazon just för att det är billigt. Jag gillar billiga saker. Och dels så kommer det i platt paket så det är ganska enkelt att få in också. Här har vi pengar. Bort. Nej. Så. Där. Ja, jag förstår det att det var dem. De såg jag inte. Nu vill jag duscha. Så. I poolkanten. Menar du hot tubben eller menar du pool? Där borta. Här har vi.
Det där. Ja, pool. Ja, jag tog dem där vid den poolen. Där har vi. Det är kul att de här smarta personerna släpper ut dem där. Nu har vi 155 000, men sen ska vi ju då betala våra anställda. Ja, tack för hjälpen, Mandis. Det är det här som är roligt. Vi sitter och pratar om datorer, livet, det här spelet. Eller andra saker, det kan vi göra. Tar du sopen eller ska du bara stå där och se glad ut? Vi behövde 6 denna skill points för att låsa upp nästa. Hehehe. Det var någon som skrattade. Jaha. Hej då med dig. Där ska vi se dig. Nej, och sen självklart. Mandis, det är skill points. Smarta människor med hatt. Ge mig då. Nej. Jag skulle ju slå han, inte ramla på huset. Ramla på huset, jag vet inte vad han tog vägen. Ja. Nej, det är skill points. De här blåa. När man får sådana, när man har samlat, du ser den blåa rutan där uppe. Då ser det ut som ett tält. När man samlar tillräckligt många sådana, då kan man ju låsa upp grejer, researcha. Jag och min på bord var en gång på 1,5 år. Knudan, det är inte bra. Man ska städa den oftare, säger de i alla fall. Vad jag har läst och förstått mig på. Eller jag vet inte. Men du kanske har bra ventilation hemma också. Men jag kan säga en sak. Jag rekommenderar inte att ha datorn mellan benen. Det blir väldigt varmt kan det bli faktiskt. Och jag som svett här, Mandis. Ser ni den här? Francesca här med hatt. Ser ni henne? Där. Hon släpper sådana här skill points. Och även Camilla här. Hon släpper skill points när hon är nöjd. De är smarta människor. Nej, jag vill också ha min dator på bordet. Det skulle jag vilja ha. Här ska inte du vara. Rosmarie. De ser lite lustiga ut när de går ut med sina upplåsbara. Här är en som har en flamingo. Och du tittar på mig. Vill du ha roligt, eller? Nej, jag säger inte så mycket mer om det. Jag streamar ju inte för barn, men man måste vara lite noggrann med språket på YouTube. Jag vet att det datorn mellan benen blir jävligt fint. Ja, det blir det. Men eftersom sladdarna från kameran, mikrofonen och så ska räcka, då räcker det inte riktigt att ha det. Och sen har jag ingen plats på bordet heller. Det enda som får plats på mitt bord, det är skärmen, tangentbord, mus. Och så har jag telefonen här också. Ja. Det är det jag har. Nej, men då kan du ju tänka mig, Knudan, jag som ätit väldigt mycket... Förlåt. Som ätit väldigt mycket kortison det senaste året också. Om att svettas och bli varm. Jag svettas ju i vanliga fall också, jag är. Nu vet jag inte vad jag la den där soppåsen där. Så jag är ju varm. Vi hade ju en förbränning här. Räter soptunna som bränner upp skiten. Jag skulle ju kunna ta in en fläkt här inne också, men jag kan inte ha en fläkt mellan benen. Det får inte plats heller. Då ska vi se. Ja, nu tjänade vi 18 000 idag. Så det är varierande dag från dag. Vi skulle ha 6 stycken skulle vi ha. Skill points. Oj, vad röd jag är i nyllet. Det där var inte vackert. Kan vi... Det där. Nu.
Varför sa ni inte att jag såg ut som en fylletrapp i webcamen? Va? Röda kinder och grejer sådär. Nu har ju solen gått ner. Lite i alla fall. Då ska vi se, inga pengar. Du står där, du. Jaha. Konstigt. Jag får gå in där och kolla. Där ser vi så många som är med. Och där. Mm. Nej. Nej, så är det. Det är bra det. Jag såg det själv. Du vet, man ser sig själv på bild. Det ser aldrig bra ut. Det är precis som första gången jag hörde mig i en video, min egen röst. Det lät ju för jävligt. Och det tycker jag nästan att det gör fortfarande. Men nu har jag sagt till mig själv att nu har jag bra ljud. Så jag kommer inte leka med ljudinställningar någonting. Och mitt nya program som allt ljud går igenom är jättebra. Det är helt gratis också. Det heter Steel Series. Ett jättebra gratisprogram. Och det går bra ihop med min Duocast. Har vi några pengar? Ska vi se. Vi hade 3 skill points. Vi hade väl inte så mycket annat. Jo, men det är det. Men sen kommer man till att nu, Lesnedan, nu jag på slutet här nu har grejat ljudet, haft det här nu 2-3 veckor. Så, jag är ganska nöjd med att höra mig själv faktiskt. Eller jag har vant mig. Det är väl det. Det är väl det. Så det växer, man lär sig. Jag sitter ju och redigerar video, vet du, då hör jag mig hela tiden. Även om jag redigerar ljudet lite. I videorna gör jag. I DaVinci också. Vi skulle ha 8. Jag ser 14. Ska vi ha 8? Nej, ja. Det är den vi ska ha. Japp. Hade vi någonting? Nej, vi går och lägger oss. Så börjar vi om. Välkommen hit förresten och några nya som har tillkommit. Välkomna hit. Ni får jättegärna ge en tumme upp. Det uppskattas. Eller bara luta sig tillbaka och se när jag driver bada brunt. Eller personalen gör ju det i alla fall. Jag springer bara mest runt och samlar pengar och slår folk. Gjorde radioprogram i skolan, hade... Förlåt att jag skrattar. Nu är han tjockisen här. Så. Keso. Heter han Keso? Han heter Ost. Han heter Ost. Ja. Jag har inte sett förut att han heter Ost. Sprang han in där? Eller? Du. Hej då. Det lät säkert inte hemskt. Tandställning gör väl inte att det låter konstigt när man pratar, eller? Jag har aldrig haft tandställning, så jag vet inte. Ja, jag skulle gå in i byggläget, för vi hade ju några nya attraktioner också. Knudan kanske vet vilka som är nya. Har vi den där? Vad kostar de här? 5200. Jag tror nog att vi... Aha, okej. Men det är inget fel på din röst i alla fall. Är det ju inte Lesnedan. Vi har ju pratat och spelat. GeoGuessr har vi gjort. Nej, vi får nog vänta med att bygga tills vi har byggt ut området. Tror jag, för det är lite trångt här. Om vi inte ska bygga om. Och din dialekt är ju för härlig. Är det ju, ja. Då ska vi se. Just det, vi kollar ju inte in hopptornet vi satt ut förut. Gjorde vi ju inte.
Det måste vi göra. Här ligger skill points. Här borta har vi knappt inte varit idag. Här har vi säkert missat massor den här delen. Här har ju vårat pepparkaksdass. Här kan man sitta en lång stund och göra nummer 2. Det är du, Manders, det får du gissa. Eller Lesnedan får svara på det själv, får han göra. Jo, vilket fint topptorn. Rovan, vad gör du i... Vad gör du här i rabatten? Gå och jobba med dig. Eller kommer du inte ut? Gå och jobba med dig. Nej. Gå och jobba med dig. Gör något vettigt. Så, nu är han utanför i alla fall. Jag tänkte vi ska gå upp i hopptornet här. Guld och grejer. Och vi har 3 eller 4 höjder. Vi går till högsta. Jo, trampolin. Kommer vi slå ihjäl oss här nu? Tror ni det? Whoops! Oop! Det kanske inte är rätt pool för den här. Jag vill se när någon annan hoppar. Är det ingen som hoppar? Har vi öppnat poolen? Jo. Precis. Det är ju ganska vackert att höra. Det är en fin dialekt. Vi har ju alla dialekter har vi. Det har ju jag med. Hade vi 5? Nej, 6 stycken skulle vara. Eller var det 8? För att låsa upp dem där, tror jag. Ja, men skånska är vacker, Knudan. Det är det. Sen kan du ju skilja sig inom Skåne, kan du ju göra. Hallå Alexander, välkommen. Hoppas det är bra med dig. Tumma gärna upp streamen. Då blir jag glad. Har vi pengar? Eller har vi skill? Vi har 5. Jag tror det var 6 eller om det var 8. Ja, nu är jag nog ganska långhårig. Eller inte jättelånghårig. Men jag behöver nog klippa mig, det behöver jag göra. Jag ska vi göra det innan sommaren här. Blir det nog. Ja just det. Där, det där. Så. Men vad var det? Var det 6 stycken? Ängelholm. Där har jag varit, Knudan. Jag har varit i Ängelholm. Det var ett antal år sedan jag skulle besöka några med... Nej. Jag får nog komma till frisören faktiskt, Alexander. Nej, mitt ex, barnens mamma, kommer från Skåne. Hon hade en gammal granne, som har en sommarstuga utanför Ängelholm. Så vi var där och besökte dem i den sommarstugan. Men det är 10, 12, 13 år sedan. Ja, vi har inte varit ihop på länge nu heller så. Ristocken är 8, 6, eller nej 6 kan det ju inte vara. Vi måste ha fler skill points. Anders, störa krudarna. Har det varit jordbävning idag? Okej. Här uppe har vi aldrig några jordbävningar. Du ska inte göra något bus här. Oj. Oj. Jag har aldrig varit med om en jordbävning, har jag inte varit. Okej, i Danmark, ja. Jo, men jag har ju sett på nyheterna så att det kan vara några så här jordbävningar neråt landet har varit lite.
i Sverige sådär. Men de brukar inte vara så kraftiga, brukar de inte vara i Sverige, eller hur? Var är det i Stockholm någonstans? Här är gäster som vill ha rosa flamingos. Hallå? Är ni på rast? Jag tror inte det. Kommer hon där? Där kommer de att springa nu, va? Ja, det gör hon. Precis, in med rosa flamingos. Skill points. Vad kan vi göra? Kan vi tisa någon i poolen? Ja, hej du. Det kan vi få poäng ifrån, så det vill inte jag tisa. Här sitter du. Du är smart också och du kan ge mig poäng. Här kan vi. Markiplier. Okej, nu fick jag böter. Jag har bott i Stockholm i tonåren. Jaså? Så du har utvandrat, Knudan? Har du gjort? Jo, Stockholm är ju fint. Nu bor ju inte jag exakt i Stockholm. Jag bor ju i Stockholmsområdet. Jag bor ju mellan... Jag bor ju söder om Södertälje. Ja. Jag bor inte ens i Stockholms län, gör jag inte. Ja, det är bra att ni tycker det. Det ska det bli fan. Ja, det här blir kul. Jaha, Mandis också. Ja. Oftast brukar det vara tvärtom. Att man flyttar till Stockholm. Ja, men herregud, Said. Vi har kunder. Vi förlorar pengar. Kom igen. Gå och jobba, din jäkel. Ja, stick och jobba. Nej, jobba. Annars slår jag dig in i väggen. Said. Kom igen. Gå och ta betalt. Squeeze the day. Okej. Ja. Han disponade och sen, ja, det var lite roligt. Han fastnade. Där, pengar. Sen jobbar jag i södra Stockholm, så jag är ju varannan vecka i Stockholm. Ja, precis där kommunen börjar. Och var det förra streamen eller var det förra GeoGuessr-streamen som jag... Så hamnar vi ju faktiskt precis utanför mitt jobb. På den kartan vi spelade. Den som heter Ost. Ja, det är en tjock kille. Ursäkta. Vi kan säga att han har en stor... han har kraftig benstomme, har han. Så att inte förnärma någon. Och han kommer in ibland med jämna mellanrum, så kommer han och hela marken skakar som en jordbävning. Och han vill inte betala för sig, så han ska man slå till, ska man göra. Nu har de inga uppblåsbara Barbaras igen här. Vad håller ni på med? Vad gör ni, Ristocker? Jag vet att dagen snart slutar, redan 20:05. Ni är lite sega nu. Vad gör du, Octavia? Nej, där kommer du med någonting. Nej. Har ni gått och lagt er? Ja, du vill ha en sån, ja. Precis, det var nog han som besökte det. Bra, Said. Jag vet inte om ni är påfyllare. Det måste ni vara, för det är tomt överallt. Och vad var det som var rött där borta? Ja, det var de som var förbannade säkert. Vem vill ha minus 10 i bubbelpoolen? Ja. Fullständigt normalt. Nu har vi 7 stycken sådana här skill points. Jag tror det var 8.
Men sen behöver vi kanske... Ja, de gillar ju servicen fortfarande. Parken går ju rätt bra. Lite äckligt, lite dålig service. Lite perversa typer som tar foton. Vad är det? 2036. Vi ska inte sluta. Streama än ska vi inte göra. Ska vi ta den där? Ja, det gör vi. Nej, jag ska inte slå dig. Jag har bara en hammare. Vad mycket grejer jag har på mig. Här har vi ett dass. Här kan inte jag gå. Nu är vi på jakt efter sådana här blåa. Men vi får någon till sån. Så kanske vi kommer upp i 8. Ingen här. Här ligger det pengar i alla fall. Där har vi dem. Har vi räser upp tunnan. Där är det varmt och gosigt. Lite värme. Det är skönt så här på eftermiddag. Jo, var är... Där har vi pengar. De är väldigt häftiga den där. Här bakom kommer det väl inga pengar, va? Nej, det gjorde du inte. Jaha, det var det som var grejen. Vi har en trapp alltså. I berget. Kan vi gå upp för den här trappen ändå? Nej, det kan vi inte. Okej. Ja. Spännande. Det är lite buggigt, småbuggigt, men det gör det bara att det blir lite roligare att spela. Blir det. Vi har där pengar. Vi har inte haft så mycket. 179 000 har vi ändå. Det går ju framåt, det gör det även fast vi har många anställda. Inga skill points. Nähä. Ja, vi får väl gå och lägga oss då. Så är det väl imorgon vi kan få 8, för jag tror det var 8 stycken vi behövde. Att komma så vi kan förstora parken. Den där ser ju inte roligt ut. Så. Vi går och kvartar. Juliana. Vad gör ni i hörnet? Du står där med någon. Vad gör ni i mitt hörn? Inne i mikron. Va? Men Juliana, du har rumpan i min mikro. Det där är inte trevligt. Och Tia, vad håller ni på? Okej. Håller ni på att kramas? Nej, jag är inte konservativ. Jag är öppen för allt. Det här är nog en av de konstigaste buggarna vi har sett, va? Eller? Nu har... Och så går den in i mikron igen. Ja. De brukar ju komma... Man brukar ju kunna sluta så de despånar till slut. Det gjorde ju han Said när han fastnade bakom... Nu är de nästan... Nej. Ja, ni får väl stå där och kuckelura i hörnet då. Så länge ni sköter ett jobb så är jag glad. Precis. Gör som Nightbot. Tumma upp. Och dela streamen till alla ni känner. Eller dela hela min YouTube-kanal till alla ni känner. Då skulle jag bli jätteglad. Ju fler som kommer in och tittar, desto roligare är det. Desto fler visningar får jag. För det är lite svårt med visningar nu som vi pratade om förut. Mina visningar har gått ner. Även om jag vet när jag fick på den där temakartan jag körde för ett tag sedan, så har jag över 100 visningar på den. Så då var det ju upp ungefär som jag låg förut. Visserligen. Över 100 visningar är ju bra. En kanal i min storlek. Men som sagt var,
Jag har sagt till mig själv att ta inte YouTube så allvarligt. Whoops! Japp. Japp, det var det. Ja. Jo. Har vi några mer poäng? Nej. Det är väl ingen smart jäkel som har hunnit kommit in i parken än. Ingen dum heller för den delen. Där nu. Nu fick vi research point. Här var pengar. Vi tar den innan jag glömmer bort det. Då går vi och kollar. Om vi kan förstora parken. Eller om vi behöver. Eller om det bara var pengar. Eller om det var både poäng. Nej. Men det är 30 000. Tror jag står där. Ja, jo jag vet. Jag vet. Många nere. Precis. Nej men många säger, och det ser jag även på UFO Vippis kanaler, även på Stamsite också, att deras visningar har gått ner också. Har du några roliga skriptar installerade på GeoE förutom metalearning? Nej, det har jag inte. Det är bara den jag har. Ska vi köra Park Size? Det kostar mycket, men vi gör det. Vi gör det. Vi gör det. Yeah. Maximum level. Då fick vi några achievement på Steam också. Nej. Finns det några andra skript? Lesnidan. Har du några tips? För jag har ju den där Learnable. Det är den jag har. Varför gör jag så här för? Ja. Var har vi? Här. Åh. Shit. Pommes frites. Det var meningen att jag skulle göra ett snyggt hopp där och inte ramla. Jag ska bara gå och kolla en sak. Jo, mina bilar står kvar. De är kvar. Jag vill ha kvar mina bil. Då ska vi se. Knudan. 1000 här har ju försvunnit. Va? Nej, det har jag inte. Men det ska bli spännande att se sen vad man behöver göra. För det kommer ju komma en uppdatering i det här spelet där man kan bli upp till 6 stjärnor. Vad man behöver göra för att klara av det. Herregud vad stor det här har varit. De har rivit hus här bara för att vi ska bygga ut. Fast det minimap gillar jag. Okej, sen har jag blink mode, patlogger och streak. Ja men vänta, streaks har jag ju som räknar länder. Den har jag ju. Den har jag. Blink mode har jag inte och inte patlogger. Clean stone. Kan man göra det med händerna? Det kunde man. Ofta att man kan greja stenar med händerna. Men visst. Här har vi mycket att göra. Här har vi mycket att göra. Ja, precis. Det här vart ju jättestort här nu. Och vi kan ta bort saker med händerna. Okej, den kunde vi inte ta bort med händerna. Konstigt att vi kan ta bort stenar med händerna. Men vi kan inte ta bort tunnor med händerna. Jag vet, vi behöver sledgehammern. Jaha, ska de ligga här? Ja. Ja. Nu har vi utrymme i alla fall. Och vi har 159 000 i alla fall. Ska vi... Oops. Ska vi ta här... Ja, jag har ett tag kvar att streama. Vi kan ju börja städa lite för nu har vi ju tid. Jag behöver ju inte stressa. Personalen sköter ju. Sledgehammer.
Vi kan ta bort färgen. Ja. Ja, men jag vill inte ha den. Ja, den kan vi ta bort. Den kan vi ta bort. Vi ska inte bygga någonting nu, nej. Och tar vi bort. Nej, den tisen vill jag ha. Och så tar vi den. Den. Och den. Då går vi bort och slår sönder lite grejer. Men herregud, vad stort området varit nu. Men den här förstoringen av parken, det är ju... Ja, du städar. Med sopskyffen i. Va? Vi har ju hur mycket... Ja, det går mycket snabbare om man bara tar... Om man tar släggan. Yay! Man kan hoppa på bildäcken också. Yes. Man blir som på barn på nytt när man spelar spel. Hårddisken sönder, den var, vad var den? 1,5-2 år. Men jag tror vi pratar om det att jag rengjorde ju aldrig den. Gjorde jag inte. Så gammal var inte den. Därför är jag lite intresserad av att få igång den igen. Men då den där vill jag nästan ha kvar. Den där är lite cool att ha där. Eller hur? Kan man slå sönder de här? Det kan vi. Men de där är ju ganska coola att ha det. De här kan vi ta bort. Inte lika roligt som bilarna visserligen. Men vi har kvar dem. Nu kändes det som jag slog på någon människa. Nej. Nej, så den var ju rätt så ny. Så nu är den då... Ja, 3 år blir det ju här nu då. Blir det ju. Men den är ju inte använd nu på 1 år. På grund av det där med hårddisken. Nej, vi tar bort dem där. Nej, de kan vara kvar. De kan vara kul att ha. Det är kul att hoppa på dem där. Nej, jag vill inte ta bort dem där. De där kan vi ta bort. Oljetunnor. Men de här vill jag ha kvar. Destroy building, ja. Nej, stenarna. Så. Så. De här är ju ganska snyggt att ha kvar, eller? Ja, vi har kvar dem där också. Nu försöker jag inreda här, som ni vet. Det är inte min starka sida. Men den är lite buggigt och lite raff. Det vill jag ha kvar. Vi slår sönder det där. Den här dagen är ju snart slut också. Vad har vi på pengar? 170 000. Ja, vi får ju in. Men det är ju det att vi har utgifter varje dag. Också, alltså 500 000. 15-20, vad sa du? 20 dagar in spel. 15-20 dagar. Det tar ju sin tid. Så. Bort med dig. Eldningstunnor. Nu har vi tagit bort nästan alla steg. Där hade vi en röd tunna. Nej, vi tar den också. Så. Och så gör vi så där. Nu. Fast vi måste väl lägga golv här. Vi kan väl inte bygga utan golv. Kan vi väl inte göra, va? Ska vi pröva? Men jag för mig det att man inte kan. Nu råkar jag trycka bort chatten. Där, nu har vi tryck på rätt knapp. Var det flera tunnor? Ja, det var det. Det har du rätt i. Men jag tror att man måste ha ett golv eller så här stenar för att kunna bygga.
Om de inte har ändrat det nu. Så. Så vi får väl... Jag ska bara pröva. Jag tror det var... Nej, slice. Jag tror det var... Den här är ju cool. Kan jag bygga... Jo, man behöver inte bygga golv som så. Var är själva... poolen då? Man kommer ut där. Okej. Nu tog inte jag hammaren. Tog jag inte hammaren? Nej, jag har väl en vaktmästare som kommer här. Japp. Perfekt. Det är det här som jag gillar med spel. Man har kommit så långt så att vi har personal som gör saker. Den här vaktmästaren ska bygga hela den där watersliden. Där tog dagen slut. Vi har fått fine för någonting. Där fick vi inte så mycket profit. Men det var ju för att vi köpte in de här grejerna. Så då förlorar vi pengar. Oh, titta! Titta. Va? Jag vet att vi inte har någon pool. Men grejen är det att jag tänkte visa det när jag sovit. Eller kanske vi redan har kollat på. Att folk kan ju åka i de här vattenrutschbanorna. Även fast det inte finns något vatten. Eller finns någon pool nedanför. Här är någon som ligger död här borta. Ja. Nej. Hej. Pengar, tack. Den får ligga död där borta. Jag orkar inte gå och hämta en EpiPen. Ja. Ja, jag vet. Ambulans kom. Drew, varför ligger du här? Crew heter den. Nej. Du får ligga där. Min personal tar hand om dig imorgon. Varför har jag den där? Ja, så. Nej. Jag är bara på jakt efter pengar. Vi har 4 skill points nu. Nu har vi en jättestor park. Just, vi kan ju springa, det har jag glömt. Här. Det där. Där. Tackar. Topparna där var inte roligt att ha. Så. Nej, vi går och lägger oss. Då ska ni få se att folk åker i vattenrutschbanor. Eller de gjorde det i alla fall. Även fast det inte finns någon pool. Visserligen kommer vi få en del böter, men det är ju roligt. Det är ju roligt. Så, tjena. Du slog huvudet rakt i datorn. Kommer Cheesy nu? Nej. Det brukar bli, han kommer en gång varje stream, tror jag. Renata, vad gjorde du där inne? Ja. Nu är du ju öppet. Kom igen här nu. Elina, ska du bada? Ja, det ska du. Du ska bada. Well. Jo, får se. Vad har vi för... Där har vi någon. Ja, det är som vanligt. Det är svårt att få uppmärksamhet på Twitch. Jag har väldigt dåligt följarantal och som kollar på Twitch.
Lite synd tycker jag. Jag kanske borde streama på YouTube och någon annan ställe än Twitch. Eller vad tycker ni i chatten? För Twitch går inte så bra. Jag har ju streamat nu ett antal veckor på Twitch och jag ökar ingenting där. Ja, visserligen har jag inte ökat nu så mycket på YouTube heller för den delen. Men på Twitch är det extremt lite. Finns det fler? Ja. Det finns det. Inte... om du menar streama lästen där så kan du ju streama till... om du har rätt antal följare så kan du streama på TikTok. Kan du göra. Sen finns ju Kick som är... det är ju inte lika stort men... Hej Octavia. Nu ska vi gå och kolla på vår nya pool. Och lite andra så här småställen. I genomsnitt 0. Men på GeoGuessr-streamarna då har det varit några fler. På Twitch faktiskt. Har det varit. Men på simulatorspelen har det varit lite sämre. Kan vi få se någon som åker här nu? Eller kommer inte de hit bort när vi har mark här? När det bara är sand. Nu, kolla! Här kom Blakely. Och bara flög rakt ner på marken. Hon tyckte det var jätteroligt. Eller kanske hon inte gjorde. Nej, så på GeoGuessr då kan jag ha en 2-3. Det har hänt. Men till exempel som nu. Har jag 7. På YouTube. Och ingen på Twitch. Då brukar det vara 6-7 stycken. Inte på Twitch. Där är det bara 1-2, men totalt är det en 7-8 var det senast, men det brukar komma in det som mest brukar det vara 11 som tittar och tror jag det var senast samtidigt. Var det? Men på Twitch går det dåligt. Ni gör det. Kanske ska sluta med Twitch och bara streama på YouTube överlag. Jag vet ju att Softis, han streamar ju på Twitch förut gjorde han. Och även YouTube samtidigt. Men han slutade ju med Twitch. Gjorde han. Jag vet inte vilken anledning det var, det kommer jag inte ihåg. Ska vi bygga en pool där så folk klipper... Var det? Det var det säkert. Där ja. Ja, där var det tunnor. Nej men grejen är så här, när jag är intresserad av någonting då går jag all in. Och då vill man ju gärna att ju fler som kollar, desto fler som skriver i chatten, desto roligare är det. Men det är roligt att ni är med, ni som är med. Det är jätteroligt. Knudan har ju... Han är ju så gott som alltid med. Ja, och det är jätteroligt Knudan. Att du är med. En pool här, ja. Jo. Vi går in och kollar på det. Vi kan nog behöva det när vi avslutar den här kvällen här. En pool. Vad kan vi ha för lämplig pool? Eller ska vi ha en olämplig pool? Det där är ju inte pool. Där. Vi måste väl ha... Men tar vi en stor pool här så får vi väl inte plats. Men det måste vi... Jag vet inte, vad kommer de... Vi kanske gjorde bort oss lite där. Ja, vi kan nog inte ha kvar alla de där grejerna. Nej. Vi får ta bort dem där. Här får vi ta bort faktiskt. Jag vill ha en gigantisk pool här nu. Ja, är det bara en gång Knudan? Tack så mycket.
Och den där framför dig. Jo, och det är så roligt att ha det med. Det var de här och den där däcken där borta och den där. Jag tror vi men då har vi kvar några där borta. Det blir bra. För jag vill inte förlora den industriella charmen. Men nu måste vi ta bort den där. Eller? Vi har kvar en där. Var det bara då det var bort? Du har varit borta? Okej. Nej, det har du inte, Mandis. Du har varit med. Och du brukar ju titta. Hur går det med att kolla igenom alla mina GeoGuessr-videor? Behövde vi ta den här lampan och jag tror vi behövde ta den här med. Vi tar de här också. Ja, där kom det en bot också. Jag tror vi får ta den här lampan också faktiskt. Vi får göra det. Så. Gigantisk pool. Vad kostar den? Den kostar mycket. Wow, vad roligt. Och du tummar upp alla, eller? Hoppas att du gör. Och som sagt var, så vi pratade en gång förut. Då får du jättegärna. Vad är det som är fel här? Är det den där lampan som är där? Är det den? Är det jag som är vägen? Är den lampan i vägen? Har vi har en bygglampa kvar i alla fall. Om jag står här då. Kan vi bygga vår gigantiska pool? Nu kan vi det. Nu vet jag inte. Man kanske kan snurra runt. Där kan vi ha det i alla fall. Fast det där vart väl inte så att. Nu ska inte jag slå sönder den här. Nu ramlar väl inte de i poolen, tror jag, va? Nej, det gör de inte. Vi skulle ju vara snälla mot våra. Jag har sett alla. Ja, det är ju några stycken. Det är det. Då får du gå igenom alla simulatorstreamar också. Den här poolen var ju snygg. Kanorna efter då. Jo, det kan jag, Läsnedan. Jag gjorde det nu. Kolla. Här har vi dem. Nu kommer de i här. Och de håller på att fylla upp här. Eller nej, det är jag som måste göra det. Tror jag. Och det finns spellistor för alla simulatorspel också. Sen har jag en del Minecraft-videos som ligger som är lite äldre. Men de är så dåliga. Eller dåliga, det var länge sedan jag spelade Minecraft på video. Kan vi se vad är klockan? Börjar snart dags att avsluta. Ska vi se. Ja, nu är folk gladare än att åka in på land. Tallulah is panicen och diving board. Men det får någon annan ta hand om. Det är inte mitt problem. Ja, visst vart det tjusigt. Och du? Ja, du är besatt. Ja. Ja, vi kommer en liten bit och jag tror att vi har kollat på alla grejer, nya grejer. Förutom att man kan spela det här spelet Sandbox. Vi ska snart avsluta, Mandis, för jag har ju barn som jag ska gå till skolan och sånt imorgon. Så jag på onsdagar så brukar jag ju köra till här vid 9-tiden. Men vi ska ju göra slut på den här dagen först i spelet här. Hon är ju 05:23 så det är ju ingen idé att avsluta innan dess. Är det inte? Så har vi några pengar någonstans. Du håller på att drunkna, ja. Eller vart du rädd? Ja, kanske det vart. Ja.
Eller vart du rädd för bajskorven? Ingen som vet. Så snart kommer vi avsluta. Sen skulle jag gärna vilja spela ännu mera. Jag är hemma imorgon kväll också, Lesnidan, men imorgon så är jag faktiskt upptagen, Lesnidan. Jag och sonen ska gå och se den nya Star Wars-filmen, Mandalorian och Grogu. Som har premiär idag, har den. Men här på lokala biografen går den imorgon. Det där. Så nej. Eller om du är hemma på dagen. Ja, jag har lite annat att göra på dagen, mitt på dagen också. Vi får se. Kan jag få gå fram? Jag vill ta och kolla om vi har några poäng att låsa upp så här på slutet, eller om vi ska vänta med det till nästa gång vi kör. Jaha, hela dagen. Du är ledig. Ja, vi får se. Jag kan höra av mig. Lesnidan kan vi göra. Inga pengar. Där har vi skill point. Då får vi se. Nej, för jag ska greja lite i trädgården imorgon ska jag. Jag behöver laga staketet. Det är trasigt på stället. Och nu när jag inte är solkänslig och mår rätt så bra, då får man passa på. Parken har vi där. Masterpaletten. Demolish snabbare. Ja, det hade ju haft något. Stora fickor. Jag tycker vi har väldigt stora fickor nu. Och den där. 7, ja. Känner vi i verkligheten har träffats online? Mandis, bara online. De har kommit in och börjat kolla på mig. Har de gjort. När jag spelar GeoGuessr eller streamar. Det är så vi har lärt känna varandra. Är det. Så vi har blivit som en liten community. Men som sagt var, ja, jag tror vi sparar. Vi utökar ingenting mer nu för idag. Gör vi inte. Jag ska gå upp på taket, här kan vi avsluta. Jag tycker det blir en bra vy över parken. Mandis, jag streamar regelbundet nu i 1 år. Sen jag var hemma och sjukskriven förra året, efter jag kom hem från sjukhuset, så började jag streama. Då streamade jag flera gånger i veckan, gjorde jag, när jag var sjukskriven. Och sen när jag började jobba igen så streamade jag då varannan vecka. Sen dess. Så 1 år har jag streamat regelbundet. Och nu är parken ända bort däråt. Och ända där. Nej. Vi har ju jättestor park nu. Så vi avslutar här där vi började. Kommer vi göra. Faktiskt. Och på lördag. Då kör vi GeoGuessr, gör vi. Spelar tillsammans. Börjar som vanligt. Att jag kör någon karta för att värma upp lite sådär. Och sen spelar vi tillsammans. Och ni kan önska kartor och sådär. Så titta gärna in då. Och tittar ni på den här streamen efteråt, så kan ni kolla på hela listan med Waterpark streamar. För det, jag har ju livestreamar här ganska mycket nu, har jag gjort. Vilket kungadöme, ja, visst är det. Eller så finns det massa GeoGuessr-videor också. Så tryck tummen upp, gilla. Och alla ni som har varit här, Mandis, Nudan, Lesnidan ikväll. Dela min kanal till minst en kompis. Så kanske vi växer ännu mera. Så kanske de delar till en kompis och så och så. Så det får ni jättegärna göra. Annars syns vi på lördag. Eller glöm inte att titta på videon på fredag. Klockan 16.00 som vanligt. Hej då allihop. Hej då Knudan. Hej då Lesnidan. Hej då Mandis. Vi hörs och syns.